På er alla kära vänner, Joel här. Välkommen till en ny video på kanalen där jag ska visa vad jag har köpt. Jag var på ICA Maxi stormarknad som ligger vid Amhult. Där var jag och handlade idag. Då ska jag visa vilka grejer jag köpte. En görlig potatis på kronor. Den ser ut. Ja. Om man vill göra potatismos i helgen. Eller om jag kanske vill göra potatisdressing. Så kanske jag kan steka lite kassler. Eller göra kassler. Göra lite något med kassler i alla fall. Från svenska gårdar. Så köpte jag lite godis till Safir. Alltså katten Safir. Ja, det här är med smak av kyckling. I lamm. Så två sådana här köpte jag. Två sådana här sticks. Man bryter av. Så kastar man det till katten Safir om det gillar hon. Men det är också med smak av kyckling. Det ser ut. Så köpte jag mina frukostgrötar här. Fyra stycken såna här korvar. Köpte jag. Ja. Risgrynsgröt. Fyra såna här. Köpte jag. Så. Fyra. Jag köpte en sån här ekologisk jumbo. Sån här fruktsallad. Ingredienser. Ananas, mango, blåbär, jordgubbar, kiwi. Och sen plastgaffel. Ja, det är sånt som ser ut. Så. Och så är det ju olika frukter. Så det är ananas, jordgubbar, blåbär. Kiwi, och så är det mango också. Ska jag prova sen. Ska bli jättegott. Köpte jag två stycken sådana här handsåp. Handsåp heter det på engelska. Alltså handtvål. Ja. Så, ja, två sådana här. Så köpte jag en sån här stor paket. Säla. Ja, toapapper. Det är säla. Toapapper. Ja. En, två, tre, fyra, fem, sex. Åtta, nio. Ja, det är 18 rullar i en sån här. 18 rullar i en sån här stor paket. Sälj. Miljövård. Toalettpapper. Ja. Alltså, det är 18 rullar i en sån här. Ja. Sälas toapapper. Räcker länge. Hej, jag är Säla Ekorren. Tack för att du valde denna produkt. Genom att välja Sälas produkter gör du ett smart miljöval. Tillverkas i Mariestad, Sverige. Produceras av återvunnet material. Förpackning av tillverkad av sockerrör. Alltså förpackningen är tillverkad av sockerrör. Kompakta rullar minskar transportbehovet. Särla räcker länge nu med en mjukare kvalitet. Smart val för dig och miljö. Ja. Och det är Särlas toapapper. Räcker länge. Och 18 rullar i en pack. Ja. Så det är... Det var mina varor som jag köpte på
ICA Maxi stormarknad som ligger vid Amhult. Har ni varit där och handlat någon gång, så gör det. Och gärna lite handla om ni inte har varit där. Mm. Det tycker jag ni ska göra. Ja. Hoppas ni kommer gilla den här videon. Hoppas ni tycker om den här videon. Jag vet att ni tycker om mig och min kanal, att jag vill ha den kvar. Ja. Och det är jag glad för. Jag tycker om er. Alla mina fans. Ja. Ni tycker väl om mig också. Ja. Ha det bra. Puss och kram på er allihopa. Hejdå.